Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter OKQ8 Voxnäs-macken, tvätta i Värmlands nyaste biltvätt. Färjestads lagbygge inför nästa säsong börjar ta form. Den 3 maj så presenterades tre nya spelare. Målvakten Marcus Svensson från Spartak Moskva, forwarden Jesper Olofsson från Skellefteå och centern Axel Ottosson från Björklöven. Ny i Karlstad? Ja precis, Nej, men det känns kul. att vara här nu några dagar och få tjäna på arenan och lagkompisarna och lite träning, så att det, det känns bra. Du är ung, men du har ändå testa. så eller tidigare, ett 60-tal matcher för Modo, men då kanske inte var klar riktigt? Nej precis, Nej, men det var, det var lite struligt där i mod och, och tyvärr åkte vi ner och jag kände att för min utveckling så var det bäst att ta ett steg ner och då kändes Löven bra och nu känner jag mig redo igen. En skaplig säsong, första säsongen i Löven, om man i år släppte det ordentligt va Ja precis, Nej, första var det var mycket strul med skador och mycket tränare hit och dit. Och, men nu i år så känns det känts riktigt bra och jag hoppas kunna fortsätta på den biten. Vad säger du att dina styrkor är? Nej, det är väl framförallt kanske spelförståelsen och försöka hålla bra fart under skridskorna och göra mina lagpolare bättre. Det viskas om ditt namn här för ganska länge sedan här då. Hur, hur var det när du bestämde dig? Nej, men det, det är klart, de har visat intresse och sådär och ja, det kändes väldigt bra och det kändes rätt för min utveckling så att, på den biten så känner jag mig nöjd att komma hit till, till Färjestad, det känns riktigt bra. Det känns som att avståndet mellan Allsvenskan och SHL inte är riktigt lika stort längre, det är många som har slagit igenom. Ja precis, det finns bra många exempel på det så att det gäller att ta vara på den här sommaren så ska jag nog vara väl förberedd till öst. Klubben i sig är då som du har varit här och du har varit tittat runt lite grann och stan, vad säger du? Eh, nej, men det verkar vara en jättebra stad och även klubben, det är en väldigt bra anläggning här i, i arenan med, eh, så att det finns bra förutsättningar att eh, lyckas. Bergslagsspelare spelar ju en väldigt offensiv också. Ja precis, nej, men det, det tycker jag om. Jag gillar hur de har spelat och jag tror att det ska passa mig bra. Var det en av sakerna som avgjorde att du det Färjestad? Ja men absolut, sånt kollar man på och, och försöker hitta, hitta det som ska passa en bäst och det, det kändes bra med Färjestad. Lycka till! Tack så mycket! Och Jesper Olofsson, det blev Färjestad? Ja, det känns väldigt bra. Hur, hur tänkte du? Eh, nej, men... Eh, jag tror att eh, för min utveckling så, så är det här ett val och uh, ja, jag tror på det här. Du mm. gjorde debut i Karlskrona i Karlskrona och uh, kom så han till Skellefteå men sjönk i mål. Jag vet inte, är det rollen du söker som jag var lite större nu? Då? Eh, ja, jo men det är klart. Min, eh, min istid där har väl inte varit, eh, varit så himla mycket så att, eh, det är klart att Får jag chansen att vara ute mer på isen så vet jag att eh, jag kan göra fler mål. Du har avgjort några gånger under vintern mot Sverige också? Ja, det blev så. Men eh, eh, som sagt, försöka bidraga Färjestad nu istället så att eh, det ser jag fram emot. Vad har du för styrkor själv som du ser? Eh, avskottet skottet naturligtvis? Ja, eh, det, det vill jag försöka utnyttja så mycket som möjligt. Eh, åka mycket och vara, vara stark på pucken så att eh, Ja, jag ska försöka, försöka bidra med, med så mycket som möjligt. Jag har sett några bilder från din och din brors skottramter och han har ett grymt skott, du har ett grymt skott och är eh, intresserad av att spela powerplay naturligtvis. Ja, eh, absolut. Vi eh, har tävlat mycket mot varandra. Vi, vi var yngre och lekt sådär så att eh, vi har, vi har spårat varandra en del och eh, kul, att, eh, kul att bägge har nått en, en ganska hög nivå. Ja, men det är ju skottet som är en stor kompetens hos er bägge. Ja, eh, jo men så är det, absolut. Det får vi väl se som, som vår främsta styrka. Så att, eh, så är det. Det du vill ändra på då när du kommer hit och istället för Skellefteå det är, det är speltider som du behöver? Ja, men det tror jag att, eh, eh, som sagt förhoppningsvis så, så får jag, jag i tid här och um, kunna utveckla mig ännu mer så att, eh, får hoppas på det. Har du tittat något på stan? Ja, lite grann. Lagom stor? Eh, ja, nej men det känns bra. Finns eh, bra utbud tycker jag så att... Eh, mm, nej men det, jag tror att det kommer att bli bra att bo här. Ge mig målen du för vintern då? <laughs> ja, nej vi... Mer än 10 i alla fall. Du gjorde ju 13 i Karlskrona. Ja, mer än 13 också då kanske. Lycka till. Tack. Ja, Markus Svensson, välkommen till Karlstad. Tack så jättemycket. Det står det klart att du, du väljer Färjestad. Det blev väl i princip klart i, om det var igår eller i förrgår, är lite dag, dagvild här. men Ganska färskt. Kalmar från början, det är ju ingen hockeystad och sen så har du fått gått bakvägen lite grann? Ja det har varit eh, ganska många klubbar där så det blir en lång intervju om vi ska gå igenom det. Men eh, det har varit en, en rolig resa tycker jag och jag har haft många bra eh, tränare och, och fått mycket bra hjälp längs vägen. Stefan Persson som målvaktstränare i AIK, där då var det du och Viktor Fast som var målvaktsparet. Det var då du fick börja känna på SHL på allvar? Precis, det var ett, ett väldigt lärorikt år. Jag spelade inte så mycket matcher i, för AIK det året, men jag var utlånad lite grann också under säsongen. Sen så fick jag träna bra, jag gjorde lite förändringar i mitt spel det året. Så jag hade en tuffare start på den säsongen, men jag tyckte att jag lärde mig väldigt mycket. Och så fick jag chansen i Skellefteå därefter. Fyra fina säsonger där, bra statistik. Ja precis, vi... Vi eh, har upp eh, dit de var, Hade påbörjat en resa lite grann då. Eh, ett enormt skickligt lag hade vi. Eh, så det var, det var väldigt roliga år såklart. Du var här och slog Färjestad 2014 i final och då var det ju, inte, då var det ju Skellefteå som var det bättre laget. Eh, ja, jag tyckte det kändes jämt som jag minns det. Men när man är inne i det och spelar, jag vet inte. Men det var, det var roliga resor och det var tuffa matcher tycker jag. Sen bara av till Moskva och Spartak. Första året spelade du jättemycket matcher, lite mindre förra året. Precis. Jag tyckte väl själv att jag jag spelade jämnare i år och det kändes bättre när jag spelade i år men ändå blev det mindre matcher. Men det var mycket konkurrens och min ena målvaktskollega var skadad ganska mycket första året och han hade ett väldigt starkt år i år. Hur, vad ser du för skillnad mellan att stå i mål i KHL-lag eller stå i mål i ett SHL-lag? Generellt sett så tycker jag att det är nog lite högre fart här hemma. Att man sätter mer press i försvarsspelet, att man går, går på pucken lite hårdare. Där var det lite mer eh, backa hem eh, och ligga rätt sida. När började du fundera på att svänga hem igen då till Sverige? Eh, ja, nu, jag satt ju på ett utgående kontrakt och det är klart man tänker lite liksom under säsongen. Vad, vad vill jag egentligen? Och, eh, och sådär. Så Det är svårt att säga någon exakt eh, tid för det. Eh, men... Eh, jag kände väl att jag, liksom, vad, vad vill jag helst göra? Och, och det jag kände att jag är väldigt sugen på att vara, vara med i ett lag som, som går för att vinna och, och kunna vara en, en del av det och, och uh, kämpa varje dag för att bli bättre. Har du något att Färjestad spelar en offensiv åker? Uh, det är klart att det är väldigt roligt. Uh, men det, var, det tänkte jag väl inte så mycket på. Det var väl mycket att det är en, en väldigt anrik och, och fin förening som man har känt till sedan man började intressera sig för hockey egentligen, även i Kalmar. Och sen så var jag här och besökte och fick väldigt bra intryck från människorna jag träffade och, och föreningen också. Så. så det känns jättekul. Många pratar om din ålder här, men du är ju faktiskt två år yngre än Viktor Fast som var med och var OS-målvakt. Ja, jo det är så att, nej men det har varit, varit mycket prat om det har jag märkt. Men jag, jag tycker jag har samma driv nu som jag alltid har haft och jag vill fortfarande bli bättre och, och ehh, tycker det är väldigt kul att och få hålla på med det här. Så, ehh, på så sätt, så, för mig så <laughs> känner jag mig inte gammal på något sätt. När man ser det så man ser ju att du tar hand om dig själv. Du ser väl vältränad ut. Ja, nej, men jag har väl alltid gillat att, att träna och eh, vill hålla mig i bra form. Och, och, eh, alla säger väl också att ju äldre man blir, desto viktigare blir det för att eh, hålla ihop kroppen. Vad säger du inför vintern? Här då? Vad, vad ska det man ha för några mål? Om vi tittar på dig själv, vad har du för några mål? Eh, mitt största mål är att bli bättre. Eh, det är någonting som jag kan, kan påverka själv också. Sen är det såklart att, som jag sa innan, så, så vill man ju vara en, en del i ett eh, vinnande lag och eh, gå långt och tävla om eh, guldet och vinna såklart. Mm, lagmässigt då, det, det är ju några lag som har legat lite grann före Färjestad här då, men Färjestad kanske har varit på väg att ta in lite nu? Ja precis, de, eh, jag har ju gått framåt väldigt mycket. Sen så tycker jag att det är många lag som har målsättningen att vinna så det är ju väldigt kul och bra för svensk hockey också. Staden då, Karlstad? Jättefina intryck så här långt. Det känns som en härlig stad, lagom stor och det känns jättebra. Lycka till! Tack så mycket! Klimtsport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi. Råums maskin. Vi tar hand om era fastigheter. OKQ8 Voxnäs macken Tvätta i Värmlands nyaste biltvätt.